Och vi har en härlig fredagsgäst att se fram emot. Ja, välkommen Ida Engvall. Tack så mycket. Eller Engvall, hur uttalar man ditt namn egentligen? Engvall. Har du någon, har det någon liksom historia det här namnet? Ja, precis. Det är ett norskt namn. De flesta i Sverige heter ju Engvall, vilket brukar stå på mina kuvert på posten också. Men jag heter alltså Engvall. Engvall. Tack för den här upplysningen. Ja. Vi får lära oss ännu mycket mer om dig om en liten stund. Mm. Nej, vi kör på nu tycker jag. Ja, vi gör det nu. Vi gör det. Ja, det gör vi. Det är ju så att väldigt många svenskar har sett dig i en man som heter Ove. Gift med Ove. Och du är på Dramaten med Ivan... Nu fick jag en... Ivanov. Ivanov, förlåt mig. Och du ska även vara med i TV4 i en serie här strax. Så att det är mycket nu för dig. Ja, för mycket, eller liksom hinner du med? Nej, men mycket av det som är aktuellt nu är ju ett resultat av flera års arbete. Jag menar, Ove var ju ganska länge sedan vi spelade in faktiskt. Ja, precis, Ivanov är ju... Den spelar vi ju nu, precis. Det är intressant att plötsligt så är det ett ansikte som alla känner igen och ett namn som man också relaterar till. Men var kommer du ifrån från början? Vad jobbar dina föräldrar med? Ja, precis. Jag kommer från en by som heter Stråkära, som är en liten by i Hälsingland. Mina föräldrar är inte alls kulturarbetare. Jag är uppväxt där. Jag har hittat min egen väg liksom, därifrån. Hur bestämmer man sig för att bli skådespelare om man kommer från en by i Hälsingland? Ja, men precis det. Det är ju väldigt, det är ju inte en given plattform. Det finns ju liksom inte riktigt den typen av kultur att tillgå. Liksom varken i byn eller i städerna egentligen. De stora teatrarna ligger ju ganska långt bort. Så för jag växte upp helt utan sån typ av kultur, sån fin kultur. Bill Cosby på lördagskvällarna. Så. Ja, men lite så. Ja, lite. Jag bara, vad är det? Ja. Nej, men vi hade liksom Aftonbladet och läste. Liksom. Vi hade ju filmer från topplistan, VHS-filmer från topplistan. Liksom. Det fanns ju inte riktigt en... Ja, vi hade ett bibliotek inne i stan i Söderhamn. Det betydde ganska mycket för mig. Där kom jag i kontakt med klassisk musik till exempel. Och... Det första mötet med teatern då, som sög tag i det. När kom det då? Hur minns du det? Det var någonting som jag skapade själv faktiskt. Jag och en kompis sjöng i kyrkokören liksom, ihop med ett gäng 80-åringar där. Vi var de enda liksom, under... 70 i alla fall, men tror jag. Vi gjorde en del filmer ihop, fast vi inte alls visste hur. Vi kunde inte redigera, vi förstod inte det, utan vi filmade och stängde av kameran, flyttade tillbaka kameran lite så. Och sen när jag skulle söka gymnasiet så sökte jag in till ett estetiskt gymnasium. Och det var egentligen där som jag slutade med allt annat kan man säga och började helt ägna mig åt det. Vad var drivkraften där när ni stod och filmade eller liksom höll på? Var det att berätta någonting eller var det att få bli del av en annan värld? Eller, kan du komma ihåg det? Men både och tror jag. Jag har nog alltid fantiserat ganska mycket eller levt liksom hälften i fantasin på både bra och dåliga sätt. Jag har också haft en stark längtan att uttrycka mig. Och sen så tror jag att det hade kunnat fallit sig på ett annat vis. Något stråk av berättelse som har pockat på. Mm. Sen så har det visat sig, och nu när jag ser tillbaka också, att skådespeleri har varit mitt instrument, eller vad man ska säga. Men hade jag haft en annan fallenhet så kanske det hade varit... Akvarell, jag vet inte. Men ja, precis, i och med att man inte hade någon förebild, det tog så lång tid för mig att få liksom yrkesmässiga
Jag tänkte, nu är det mycket Ida, så att säga. Men jag vet att det här med att sätta gränser och säga nej kanske inte är så himla lätt då när man kommer och så gör man succé direkt och så vidare. Men jag vet att du har lärt dig att göra det och du är vis av egen erfarenhet. Mm. För du har, tidigare har det inte gått så bra. Nej, precis. Berätta, vad var det som inte gick så bra? Nej, men jag jobbade för mycket helt enkelt. Ja. Jag har jobbat i ganska många år. Jag vet att man pratar om någonting som händer nu, men jag har ju jobbat i... Jag gick ut teaterhögskolan 2011. Mm. Och sen så jobbade jag helt enkelt för mycket det. Och på lust också, liksom, och av oerfarenhet. Och höll på med liksom allt möjligt. Och kämpade hårt för att berätta min historia. Och kanske att man inte känner att platsen är självklar på något sätt. Vad är din historia? Ja, precis. Vad är det? Ja... Jag vet inte. Nej, men det är väl historien om att vara jag. Jag kan tycka att det finns en trend om att liksom skådespelare ska ha en historia på något sätt som jag kan inte tycka är... Liksom alla i en filmproduktion har ju också sin historia eller på en teaterscen. Mm. Även om man är tekniker eller skådespelare. Men det är väl historien om mig liksom, som... Och mitt liv och mina tankar, mina känslor. Hur förhåller man sig till gränsen mellan det fiktiva och det liksom karaktärsmässiga när man befinner sig mitt i en intensiv produktion? Det är jättesvårt. Jag tror att jag inte är så bra på det faktiskt. Alltså, jag blir ju till hälften jag vet inte. Det glider ju in och ut. Liksom. Man utsätts för situationer och känslor som jag tror att kroppen kanske inte kan skilja på vad som är fiktivt och vad som är på riktigt. Så om det är en stressig situation i en scen så kan man liksom internalisera det på riktigt på något sätt? Eller? Men jag tror att liksom själva stresshormonerna eller liksom sorgen, om man gråter en hel dag så får man ju ont i huvudet. Liksom, eller så. Man får ju på kroppsliga reaktioner även om man... förhoppningsvis psykiskt vet att det inte är på riktigt. Vi ska ju se det som Rebecca Martinsson i TV4. Mm. Du får berätta lite. Vem är Rebecca Martinsson och vad är det vi kommer att få se? Vem är hon? Hon är ju en karaktär i Åsa Larssons böcker som är en hemvändare till sin barndom och sin by. Och så där så jobbar de som småningom som åklagare och hon ligger nära mig. Det har varit väldigt, väldigt kul. Jag är väldigt förälskad i henne faktiskt. Mm. Och vi har ju delat samma kropp nu under ganska lång tid. Har du träffat Åsa författaren? Ja, precis. Och jag är förälskad i henne. Mycket kärlek nu, men det är bra. Ja, det är faktiskt. Men jag gillar henne jättemycket. Och det är kul att jobba med litterära förlagor på det sättet faktiskt. Ja, och det här är ju resultatet som vi kommer att se av arbetet som har skett tidigare. Vad håller du på med precis just nu då, utöver teatern, som kommer sen? Ja, precis. Jag filmar en serie som heter Vår tid är nu. Och jag har också en film som går på bio som heter Upp i det blå, som också är ett resultat av tidigare arbete. Och jag har en annan serie som heter Bonusfamiljerna som kommer också. Det var ledig i jul kanske? Eller? men faktiskt. Men det är ju lite sådär. Liksom. Det går ju lite i perioder och sen så kommer allt samtidigt. Ja. Tack snälla för att du tog dig tid att komma förbi oss. Ja. Och vi ska inte minst få gå på Dramaten också. Det måste vi göra. Får du göra. Ja. Och inte minst titta på TV4 också längre fram. Mm. Tack så hemskt mycket och god jul. Kul att träffa dig. Tack detsamma.